Den här videon är inte riktad specifikt till barn under 13 år. Om du undrar vad det betyder så läs beskrivningen under videon. Tack för att du tittar! Hej kompisar, det är söndag så det betyder att det är dags att byta hemstall igen. Jag har ju bytt varje söndag, eller försökt på söndagen i alla fall, men varje vecka. För att se vilket hemstall jag tycker bäst om. För att jag har ju insett att jag har inte testat alla hemstall. Alltså jag har bott på varje ställe som finns i spelet tidigare, men jag har liksom inte så här gått igenom utförligt. Det var därför jag startade den här serien. Men den här veckan så har jag bott i New Hillcrest-stallet. Och ja, vad tycker jag om att bo här? Tänkte vi börja med att gå igenom vad som finns i närheten. Här har vi en stängd butik som har varit stängd sedan New Hillcrest-stallet kom till spelet. Alltså så att vi kunde flytta hit. Vilket jag tycker är jättetråkigt. Alltså, jag vet inte riktigt vad jag hade velat ha i den här butiken. Kanske, ja men, det ska ju vara hästsaker enligt den här skylten. Och jag trodde, som många andra tror jag, att de skulle liksom öppna upp den här så småningom. Men det hände aldrig, så att frågan är om de någonsin kommer göra det, helt ärligt, nu när den har varit stängd så länge. Och jag har också återanvänt min outfit. Vi kör på återbruk på mitt kontor. Jag vet inte, jag hade inte inspiration till att byta till något annat. Och jag tyckte att det funkade ganska bra på Void. I vanliga fall så brukar jag inte ha svart utrustning på en svart häst, men nu var det jag hade, så att jag bara, nej. Här bakom har de ju faktiskt uppdaterat en av hästarna som går omkring till en generation 3 lipizzaner. Och sen så är det en gammal original islandshäst. Nu när vi har fått se generation 3 islandshästarna så, alltså, de här är fortfarande jättesöta. Jag tycker om dem fortfarande. Men den känns ju lite utdaterad. Jag tycker det är lite märkligt att de väljer att byta ut en av hästarna. Och att den andra får vara, ja, kvar. Den här hagen tycker jag är jättemysig. Jag älskar idén med en liten hage bakom stallet. Det enda som jag skulle önska är kanske att staketet skulle vara lite högre. Och att det skulle finnas en grind. För det här känns jättekonstigt att det liksom är, ja. Hästarna här har heller inget vatten. De har tråg, eller vad man ska kalla det, med mat här. Men de har inget vatten. Det är lite tråkigt. Men jag kan tänka mig att det här är ett ganska bra ställe om man vill rolla. För att det finns ju en hage bra till hands liksom nära stallet och så. En annan sak som jag tycker om med att bo här är att det är nära till transporten. Ni vet, det gillar ju jag. Det är verkligen bara rakt runt hörnet när man kommer ut ifrån hemstallet. Nu visade inte jag er hur jag ringde hem, men det var för att jag stod här när jag loggade in. Och det kändes liksom så konstigt att åka någon annanstans och låtsas att jag hade varit någon annanstans och ringa hem. Men ja, det är nära till transporten och det är ju trevligt. Vi har en butik här, men den säljer ju liksom bara hästmat, grillset, picknickkorgar. Så det finns ingenting att köpa i närheten av stallet. Vi har en tävling. Det finns, jag vet inte, alltså jag var lite kluven på hur jag ska visa och vad jag ska räkna här som nära. För att vi har ju islandshästtävlingen som ligger hela vägen där borta, alltså långt, långt bort. Men jag bestämde mig för att inte räkna med den eftersom man inte kan göra den med vilken häst som helst liksom. Så att det finns en till tävling, men den är för
tultande hästar tror jag tävlingen heter. Något sånt. Och sen så har vi ju tävlingen här som Ginny ger. Och helt ärligt, det här är en av de tävlingarna jag tycker minst om i spelet. För att jag vet inte vad det är. Är det bara jag som har jätteproblem med den här tävlingen? Även om jag har ridit den så många gånger. Så tycker jag liksom att det är... Jag försökte liksom visa när jag gör tävlingen innan. Och det gick ju inget bra. Alltså jag fastnar i saker och det är så kort tid mellan kontrollerna. Alltså du har 9 sekunder på dig från första kontrollen. Alltså genom varför springa in i nästa kontroll. Och det låter kanske inte som så lång tid för att det är inte så långt mellan kontrollerna. Men det är så mycket saker som man kan fastna i om man är en klant som jag. Och så finns det även flera ställen på banan där du, om du springer lite fel, så kan hästen börja simma istället. Och då måste du liksom, ja, du skickar sig tillbaka om den simmar tillräckligt länge. Och nej, alltså jag vet inte, jag tycker helt ärligt inte om den här tävlingen. Den känns som att den är jättelång. Och det här att det är så kort mellan, eller kort tid mellan kontrollerna, det gör att jag gör inte den här tävlingen om jag inte absolut känner att jag måste, eller vad man ska säga. Om jag springer förbi den och vi säger att jag skulle levla och skulle springa här. Men det är också en grej, alltså det ligger väldigt långt ifrån allt. Man har inte tillgång till den globala chatten här vid. Och det är liksom... det känns som att den ligger så långt bort och jag går inte hit bara för att göra den här tävlingen. Jag hade kanske gjort om jag hade behövt bygga upp rykte här eller någonting. Om jag fick något mer. Man får ändå 250 XP för att göra tävlingen, så det är ju bra. Men jag personligen går inte hit för att göra den här tävlingen för att jag blir så arg. Det känns som att den här tävlingen, typ hälften av gångerna så slutar den ilska. Och ibland så går det jättebra. Men däremot så, när man har ridit upp för backen och kommer in mot samhället, eller vad man ska kalla det, alltså nu Hillcrest, där så blir det helt plötsligt 15 sekunder mellan kontrollerna istället. Och jag tycker det är så konstigt, för att det borde ju vara tvärtom, att det är längre mellan kontrollerna när man är ute i det vilda bland massa olika saker man kan fastna i och vatten och liknande, och sen kortare upp i stan. Alltså visst, du kan fastna i bilar och liknande, men det känns, det är inte lika riskabelt där uppe. Så den här tävlingen, nej, inte en favorit hos mig. Jag gör den om jag typ, ja men som sagt, om jag springer förbi den, eller om jag känner att jag, ja men hästen saknar 250 XP för att gå upp i level, då hade jag absolut gjort den här. Det är inte så att jag avskyr den, men det är absolut inte en av mina favoriter. Alltså jag väljer inte den framför någon annan tävling. Så jag tänker att vi fortsätter att titta lite vad som finns här i närheten av stallet. Här står Nathalie, har jag för mig att hon heter, va? Ja, precis. Nathalie Moonriver. Och hennes häst Lady. jag förstår inte riktigt varför de... Det känns lite märkligt med uppdateringarna här. För att den här hästen, vad jag kan minnas, så var inte det här en islandshäst från första början. Utan det ändrades sen, men jag kan ha fel. Men det är vad jag för mig i alla fall. Men jag tänker att de kanske skulle byta ut Lady mot en lite nyare modell, alltså generation 3. Jag menar, när de ändå har bytt ut till Lipizzaners i generation 3, i alla fall den här i stallet och den bakom. Jag har gjort stallsysslorna här och här är det lite annorlunda. För att här kan du, förutom att mocka, ge vatten och hö, så kan du kratsa hovarna på hästarna och borsta dem också. Och det är ju väldigt skönt om man behöver bygga rykte här, för då får du lite extra rykte. Jag tror att varje delmoment ger 25 ryktespoäng. Och är det bara jag, eller har de uppdaterat det här? För att jag har ju inte kratsat hovarna på hästarna här på jättelänge. Och jag har inte tänkt på det innan, men alltså den här animationen när karaktären liksom så här skakar bort smuts från hovkratsen, är den ny? För att jag testade att kratsa hovarna på mina hästar. Alltså i mitt stall, inte de här BC-hästarna eller vad man ska kalla dem. Och då gjorde inte karaktären den rörelsen liksom. Men jag visar en video här på hur det såg ut. Så att det finns ju ändå några dagliga här. Och bakom stallet är det också jättemysigt. Det här är ett väldigt fint område. Det är bara att det känns
så mycket annat i Starshaven så känns det som att det har blivit lite bortglömt. Det är fint vatten här och liksom en liten strand. Och här borta, jag tror vi rider runt och tittar på det. Vi rider upp här. Här har vi liksom en hel liten, alltså kalla det för en by är väl kanske fel, men en gård. Som känns helt bortglömd i spelet. Här står Jupiter också. Men det här liksom, varför kan de inte ha, jag vet inte, satt in några NPC:er som går runt här, kanske lite djur, alltså det känns så dött. Och helt ärligt lite typ, alltså här står det två lådor och jag skulle bara vilja så här städa upp här och göra lite fint. Och kanske att man kunde gå in i husen och de skulle vara olika inredda. Här har vi containrar som har stått här evigheter. Och mer lådor. Och sen har vi det här. Där trodde vi alla, tror jag, att det skulle bli ett färjeläge som skulle öppnas. Så att vi skulle kunna åka hit till New Hillcrest. Men det blev aldrig något av det. Det är liksom ett färdigbyggt färjeläge. Förutom, alltså det är inga bryggor och så här, alltså så som det är på de andra. Men alltså jag menar just själva kajen eller vad vi ska kalla det här, den är ju klar. Men det blev aldrig något färjeläge. Det kanske är för grunt här, insåg jag nu. Man ser ju botten här. Men alltså här kan vi väl åka en färja ändå. Jag tänker att vi kan sätta någon på att gräva ur botten här med någon stor grävskopa. Och sen så har vi träsket här nära. Jag vet inte riktigt vad vi ska räkna, alltså hur långt vi ska gå för att det ska räknas till stallet. Den här delen älskar jag. Här vet jag att jag har tagit så många bilder. Det är så fint här med träden och ljuset tycker jag. Och det här är liksom en liten väg som leder upp till själva samhället, alltså New Hillcrest. Och sen så har vi de här jättefina odlingarna med blommor här. Här vet jag också, här är ett populärt ställe att ta bilder. Så fint med alla blommorna. Och att de liksom är odlade i etapper, etage heter det kanske. Jättefint. Alltså det är väldigt fint runt hela stallet tycker jag. Och där har man ju, om man har gjort uppdraget, så har man en bro över till, varför kommer jag inte ihåg vad någonting heter idag? Sydhoven, så. Det finns även en dold tävling här borta. Men jag tror att det här var ju en bugg ett tag. Där man kunde springa och göra den här tävlingen hur många gånger som helst. Och lämna in den. Så här vid. Men jag tror inte att jag kan, eller? Det är en stjärna i alla fall. Ja, man ska jaga efter den. Kan jag göra den igen nu? Jaha, okej. Okay, vi testar bara för att jag tror inte att den är så lång. Jag minns helt ärligt inte ens hur den här buggen gick. Oj. Vad i... Såg ni? Attackerad av eldklot. Vad är det som sker här? Men alltså stjärnan är ju... Men gud. Åh... Det var det här jag pratade om innan. När hästen började simma. Nu kommer vi förlora den där. Nej, jag tänker inte ens. Nej. Nope, inte idag. Jag minns helt ärligt inte hur den här buggen gick till. Alltså det var länge sedan. Det var någonting man kunde ta den här tävlingen. Och sen så kunde man, jag vet inte, göra det. Alltså lämna in den. Alltså någonting. Det var något med någon annan tävling också, minns jag. Men ja, jag var inte en av utövarna av buggen som ni hör, för jag minns inte hur den gick till. Men jag minns bara att det gick att göra den om och om, om igen, så att man kunde få hur mycket XP som helst i sin häst. Men som ni hör så var inte jag en av dem. För jag minns inte hur den gick till. Men den fanns. Jag vet inte om den är fixad, ingen aning. Och här uppe, jag tänker vi kan väl ta en snabb koll bara runt New Hillcrest, för det hör ju ändå, alltså det är närmast ett by eller stad om man ska säga, jag tycker det hör till lite grann i alla fall. Vi ska inte ner i träsket och titta, men det känns, ja, här tänkte jag göra en video där jag kollar i butiken och så det tänkte jag inte göra nu.
så som jag gjorde det i Morland för ett tag sedan. Morland och Fort Pinta är för mig att jag var i. Så jag tänkte göra samma sak här, så därför tänkte jag inte titta i butikerna nu. Det är massa pant här. Vi har en ridklubbs... Alltså jag vill fortfarande kalla det ridklubbsförmedlare. Har det hetat det tidigare? Eller har det alltid hetat ridklubbsstormästare? För jag vill säga ridklubbsförmedlare om de här. Men man kan skapa en klubb där om man känner för det. Och sen, alltså det är ändå ganska många butiker runt omkring här. Här har de ju tagit bort alla hästar. Så nu är det så tomt här. Här stod ju de första islandshästarna som kom. Då var det liksom en grej att när man kunde... När man hade låst upp Epona så kunde man köpa sin islandshäst. Men nu är det helt tomt. Jag tycker det här är ett så märkligt placerat försäljningsstall. Alltså, jag tycker det är jättekonstigt att det står mitt på torget inne i ett samhälle. Eller en, vi ska nog kalla det en liten by kanske. Så ja, nej alltså, jag gillar modellen på stallet. Jag tycker det är coolt. Jag skulle vilja att hästarna hade lite strö kanske. Men just här hade de, alltså de hade kunnat flytta det bakom här någonstans kanske. Istället för mitt i byn. Och sen så har vi ju, ja men hela det här lilla bostadsområdet. Jag tycker det är så gulligt. Men det känns så väldigt modernt jämfört med resten av allt i spelet, tycker jag. Det finns väldigt många gulliga så här små detaljer. Som där satt en liten katt på verandan. Det finns en veranda som det ligger en liten orm under. Och ja, här kan man lämna in sina arkeologiska fynd om man har börjat med arkeologin i Epona. Man måste ha slutfört någonting med arkeologin i Dinodalen. Jag har helt ärligt inte 100 koll. För att det är ofta som jag får frågor, vad måste man ha gjort för att låsa upp det här uppdraget? Och då minns inte jag det, för att det kanske var typ 8 år sedan jag gjorde ett uppdrag. Och då har inte jag koll på det. Så det smidigaste där är faktiskt att söka på Starstables hemsida. Söka nyheterna efter när någonting kom till spelet. För då brukar det stå vilka krav man måste uppnå för att få göra klart ett uppdrag. Här är lite samma sak. De har bytt ut till en lipisaner i generation 3. Och sen så har vi en gammal islandshäst. Men de får också vara med. Det är okej. Här borta har vi trädet Fred. Ska ta oss dit bara. Här, trädet Fred. Trädet Fred är New Hill Quest stolthet. Trädet påminner dem om, oavsett hur tuffa tider är, så hur tuffa tider än är så kan man ta sig igenom det. Precis som Fred som växte genom asfalten. Tack vare modiga människor räddades Fred från att fällas och flyttades istället hit då han kan växa i fred. Idag står Fred här som ett minne. Allt tack vare hashtag SaveFred. Jag minns inte exakt var det var det här trädet växte. Men det var någonstans där det inte kunde växa. Alltså typ mitt i vägen någonstans. När New Hill Crest öppnades har jag för mig att det var. Och då så startade hela community den grej att vi skulle rädda Fred istället för att han skulle tas bort bara. Så därför flyttades Fred dit. Här har vi islandshästar. Islandshästar i generation 3. För om inte jag minns helt fel så hästarna som fanns att köpa i New Hill Crest innan var islandshästar, lipisaner och frisiska sporthästar. Det kan ha varit flera raser också, men det är de jag minns så här riktigt tydligt att de fanns där vid. Men sen nu har de ju tagit bort alla hästar ifrån mitten där, så jag vet inte om de har tänkt att de ska göra om, för att de gjorde ju det här fanns ju här från början, där man kan köpa hästar. Men sen tömde de bara det första stället där man kunde köpa hästar, så jag vet inte, det är lite märkligt. Jag hade ju hellre sett att de flyttade hela försäljningsstallet upp hit bort istället. Och hade ett, ja, men ett stort torg. Jag vet inte vad vi skulle ha på torget, men ja. Där kan man träna sin häst om man vill det. Jag tänker att det här är ändå något som finns i närheten av stallet. Här finns en hästfrisör. Alltså det är ju långt bort, men det är ändå liksom, det känns som att det borde tillhöra det stallet eftersom vi fortfarande är i New Hill Crest. Här har vi en veterinär. Och sen har vi championatet. Ett av de championaten som jag är sämst på. För att jag fastnar i allt. Och jag blir stucken av bin varenda gång. Hur jag än försöker undvika dem. Men det finns ett championat här. Och ja, alltså det är väl egentligen det som finns här i närheten av New Hill Crest. Tror jag.
Jag tror inte vi kan räkna något mer riktigt som att det tillhör här. Alltså jag har sån hicka, jag ber om ursäkt. En pant. Vad jag har tyckt att bo om... Vad jag har tyckt om att bo här är väl att... Alltså det känns väldigt ödsligt. Alltså ni ser, jag har ju ändå sprungit runt här en stund nu. Och jag tror att... Jag har sett... Jag tror jag kan räkna på en hand hur många gånger jag har sett andra ryttare... eller andra spelare ringa hem. För man ser ju liksom när någon... Ja, ringer hem till där man står. Om de inte loggar in exakt precis där man hamnar när man ringer hem. Men jag tror ni fattar. Det har inte varit många som har... dykt upp här när jag har bott här. Så att det känns som att det här är inte ett jättepopulärt ställe att ha sitt hemstall på. Men jag tror just det här att man inte har tillgång till globala chatten kan vara en stor anledning till det, helt ärligt. Och sen att det känns inte som att man kan göra jättemycket här runt omkring. Alltså det finns ju tävlingen som är här. Och sen så finns det ju islandshästtävlingen. Jag kallar den för det. Man kanske kan göra den med andra hästar som kan tölta. Jag vet inte. Men det är inte så jättemycket mer. Sen är det ju championatet där uppe. Men du kan ju fortfarande liksom ta transporten hit eller till Månskärby. Vilket man nu föredrar. Men det känns inte som att det går att göra jättemycket här. Det är väldigt fint och det ligger liksom lugnt här nere på vid kusten skulle jag väl ändå säga att det måste bli. Men det känns som att det är väldigt, väldigt... dött, helt ärligt. Ni ser ju, det känns inte som att någon hänger i New Hillcrest överhuvudtaget längre. Alltså när det var nytt i spelet, då var det liksom, då var det en helt annan sak. Men så är det ju alltid när någonting är nytt. Men nu så känns det inte som att man har en anledning att gå hit. Ja, men det är kanske för championatet, eller om man vill köpa en islandshäst då. Men annars så är det liksom, nej. Du har ju några tävlingar till i närheten, alltså just där i Månskärby, där har du en tävling. Men den hör ju inte till New Hillcrest, därför har jag inte räknat med den. Och den är väldigt långt bort ifrån hemstallet. Så ja, alltså jag har faktiskt rensat min ryggsäck och sorterat mina hästar. För det gjorde jag tidigare i veckan när jag... det blev lite jobbigt att det var så rörigt i min ryggsäck och så. Så att jag hade tänkt spara det till den här videon först. Men sen så insåg jag att jag hade knappt plats i ryggsäcken för era outfits och så här. Och sen slutade ändå med att jag hade samma outfit som jag haft typ i 2 veckor nu. Men jag gillar den. Jag gillar den här blå outfiten. Så att jag har ingenting att packa ihop och städa och fixa istället. Så att vi flyttar härifrån helt enkelt. De andra hästarna får vi väl ta på eftersändning på Postnord eller Jorvik Nord eller vad... Jorvik Nord, va? Jorvikposten. Eller någonting. Och så flyttar vi. För att nu är det inte många hemstall kvar, hörni. Den här veckan så tänker jag att vi ska flytta till Svanstoppsbyn. Svanstoppbyn. Jag vet inte varför jag vill lägga till ett S där. Svanstoppsbyn. Svanstoppbyn. Det är dit vi ska flytta. Sådär. Hoppas alla andra hästar kommer efter då. Alla 300 måste ju ta ett tag och frakta alla dem. Sådär. Helt annat. Jag funderade först på om vi skulle flytta till Fort Pinta. Men jag tänkte vi behöver lite miljöombyte nu. Nu har vi bott vid havet, kusten liksom. Så nu flyttar vi verkligen åt det motsatta hållet. Och flyttar rakt in i skogen. Här är hemstallet. Ser verkligen inte ut som ett stall. Det finns typ ett litet fönster. Det ser ut som att det skulle vara väldigt mörkt i det här stallet om det var ett riktigt stall. Men vi byter. Gör till hemstall. Yes. Sådär. Då var det flyttat och klart. Och jag återkommer om en vecka om med vad jag tycker om att ha bott här. Så får vi se. Så. Men jag och Void säger hej då. Här. Jag vet inte. Jag tror inte Void någonsin har varit här. Jag har ju levlat honom ett tag nu, men jag tror inte vi har varit i den här delen av Jorvik, helt ärligt. Så han ser helt förvirrad ut, stackaren. Så, tack så jättemycket för att du har tittat på den här videon. Jag hoppas att du får en jättebra dag. Hej då!